Skål. Mamma. Mm. Du kan väl försöka att inte bråka någonting med pappa idag? Bråka? Men vadå bråka? Jag bråkar väl aldrig med Lars. Jag vet att din mamma inte tycker om mig, men du kan väl be henne vara lite trevlig i alla fall idag. Det kanske är så att du inte kan skälla ut den här mansen. Det här handlar inte om dig. Jag vill bara sluta bråka. Jag tar studenten en jävla gång. Kan vi inte bara lägga ner? Vilka barnbarn ska behöva höra på den här bedrövliga familjen? Nej, fan, Rita! Ja, Sverige! Så man försöker beskydda sitt barnbarn och får man bara skita med. Skål för vår älskade Vera som har tagit studenten. Skål! Skål!